Det här är alltså Edison-roboten. Den är ett billigt alternativ att ta in programmering i grundskolan. Den har många fördelar, men billigt är inte alltid bäst. Och vi har undersökt med ungefär 150 elever, det vill säga 7-8 olika grupper. Och då har eleverna varit från årskurs 4, 5 och 6. Och det vi har kommit fram till är att kvalitetssäkringen inte är perfekt. Till exempel så kör inte Edison av sig själv rakt, utan man måste programmera höger och vänster motorskilt för att få den att köra rakt. Annars så drar den endera åt vänster eller åt höger. Och det är inte så heller att alla robotar drar mot vänster eller mot höger, utan de är alla individer. De är också olika vad gäller svänga 90 grader till höger eller vänster. Och det också varierar med tiden, eftersom spänningen i batterierna har också inverkan här, så man kan inte vara säker på att robot nummer 4 som den här är, att den alltid ska ställas in på ett visst sätt för att svänga 90 grader eller köra en meter rakt fram. Så det blir mycket problemlösning. Appen kan på vissa iPadar också orsaka problem. Det är svårt att få över programmet fast man har gjort helt korrekt och man har slutit den här sladden rakt in här på undersidan, och det är inte det som är problemet, utan det är helt enkelt iPaden eller om det då är nedladdningen av appen som är problemet. Så det funkar inte, så då måste man ha en annan iPad som man kan använda. Sen det som är bra med den här, det finns ett bra stödmaterial. Det finns till och med en svensk översättning. Den 10 lektioner ungefär hur man kan ta in Edison-roboten i klassrummet. Och om man inte ska göra helt exakta saker, alltså att köra vissa banor där det är viktigt att det är 50 cm framåt och sen 90 grader till höger, så kan man bra ta in den. Om det ska vara friare som danser eller rörelser, så kan man bra ha. Den har ju sensorer. De funkar, ljudsensorn funkar riktigt bra. Lite trickigt kan det vara att få igång. Först måste man starta programmet, sen stannar det. Först sen fungerar ljudsensorn, till exempel om man vill starta alla robotar samtidigt i klassen med en klapp. Det som är bra också med den här är att du kan ha många olika. Du kan ha iPad, du kan ha PC och du kan också ha en Chromebook. Och det är ju bra, för då möjliggör det ju för många skolor att använda den här. En ganska stor negativ grej är batteriåtgången. Om man med en klass jobbar ungefär i 4 timmar, då får man nog räkna med att byta ut batterierna efteråt. Eftersom den börjar bete sig underligt, den kör extra snett och kan börja hacka, motorn börjar hacka när spänningen blir lägre. Det finns inte någon indikator eller sensor på det här som man får bara känna sin robot, och så tänker man att nu är det säkert batterierna som ska bytas. Det som är en stor fördel och som är bra för att höja motivationen är de här förprogrammerade programmen som man kan installera bara genom att läsa av streckkoder. För yngre elever är det här jätteroligt, men om man ser så här progressionsmässigt för hur man ska få eleverna att förstå programmeringen och hur man ska avancera, så då är det ju inte, man kommer inte ens att titta på koden, så man vet, man bara kopierar den och så till exempel följer den då en ficklampas ljus. Men jag vet egentligen inte hur koden ser ut där bakom, för det vet jag inte. De är alltså mycket individuella, så för en lärare som är trygg med programmering, som vet att koden är rätt, som vill ha problemlösning, så fungerar den här riktigt bra i klassrummet. Men det här är ingenting för varken nybörjare. Både eleverna och läraren kan nog inte vara totalt nybörjare om man tar in Edison i klassrummet, för då blir det lätt kaos. Men summa summarum så eleverna har varit jättemotiverade, och den kostar mellan 40 och 50 euro per styck. Och för robotar som ändå har så här många olika sensorer, så är det nog en intressant krabat. Men du måste vara trygg i dig själv som lärare, programmerande lärare, för att ta in den här i klassen och ha ivriga elever. Lycka till!